Hej och välkomna till Erik Penser Bank. Jag heter Ludvig Svensson och är Life Science-analytiker här. Idag har jag äran att ta med mig René Aguiar-Lucander som är VD på Calliditas. Välkommen René. Tack så mycket. Ja. Kan du kort bara börja med att berätta lite om vad Calliditas är för bolag och vilka läkemedel ni utvecklar? Absolut. Så Calliditas är ett så att säga senstadiet av biofarmabolag. Och vi fokuserar på två saker egentligen, nefrologi och eller så att säga nischsjukdomar, särläkemedel. Och det vi har i vår pipeline för tillfället, vår ledande kandidat är Nefecon och den är en utveckling då mot IgA-nefropati som är en autoimmun sjukdom för njure. Och vi har även en annan plattform där den ledande kandidaten heter setanaxib. Och den fokuserar också på antiinflammatoriska och antifibrotiska så att säga särläkemedels utveckling. Och där kommer vi då att starta två olika kliniska studier andra halvan i år. En på PBC som också är en sån här särläkemedelsstatus då för lever. Och en så att säga proof of concept study egentligen inom cancer. Som vi också ska titta på för att lära oss lite mer om hur den här antifibrotiska funktionen fungerar helt enkelt. Just det, spännande. Om vi fokuserar lite på Nefecon då, som är ledande kandidat. Det här har ju potential att bli det första godkända läkemedlet för IgA-nefropati. Kan du berätta lite kort om den här sjukdomen och liksom vad som är konsekvenserna för patienterna på sikt? Absolut, så IgA-nefropati, även om det är en njursjukdom, så börjar den alltså inte i njuren, utan det är då en autoimmun sjukdom och vårt immunförsvar sitter till stor del i våra tarmar. Så den här sjukdomen utvecklas då egentligen utav att det blir en överproduktion eller att det blir läckage utav så att säga de här IgA-antikropparna som då bildas just i tarmen. Och de här IgA-antikropparna, när de väl kommer ut i sin så att säga systemiska cirkulationen, så tycker kroppen att det här är någonting konstigt som inte bör vara där och då får de en autoimmun sjukdom, så att säga, då får man den här autoimmun sjukdomen då. Och det här yttrar sig då i slutligen att de fastnar i njurens filtreringsmekanism. De här stora komplexen, det bildas stora autoimmunkomplex och de fastnar där i filtreringsmekanismen. Och det här leder då till att man får lite blod eller man får protein i urinen. Och det finns ungefär en miljon utav de här i varje njure, utav de här filtreringsmekanismerna. Men allt efter så att säga njuren blir mer och mer påverkad utav de här autoimmunkomplexen då som fastnar, så leder det till att man får nekros och fibros utav de här filtreringsmekanismerna. Så det här leder då till slut att man får end stage renal disease då, alltså njursvikt. Och det kan ta generellt kanske 10 år, det kan också ta upp till 20 år. Så det är en variabel sjukdom på det sättet. Men det är egentligen det som händer. Så att vi vet att ungefär 50% utav patienterna som får den här sjukdomen får en sån här progression och de fortsätter då att bli sämre och sämre och till slut så hamnar de då i njursvikt. Så de har en risk för att hamna i njursvikt. Och vi vet också att den majoriteten utav alla då som hamnar i dialys, för det är det som är konsekvenserna utav njursvikt, att de har inte ens fyllt 50 nu. Så det är en ganska så ung population som annars inte har så hemskt mycket andra så att säga problem så att säga sjukdomsmässigt. Men liksom det här leder egentligen bara till att de får njursvikt och då blir det dialys eller transplantation. Just det. Och det finns ju inga godkända behandlingar idag, men vad gör läkarna åt det här? Vad gör nefrologerna? Alltså det är ju väldigt limiterat egentligen vad man kan göra. Många läkare följer bara de här patienterna helt enkelt. Och liksom försöker optimera vad man kallar för supportive care. Och det är då så att säga diet och så hur mycket man får tänka på hur mycket salt man äter och kött och olika saker. Så man kan försöka följa patienterna och försöka ha då en optimal supportive care. Och där finns det också då det enda som egentligen rekommenderas idag utav guidelines. Och det är då RAS-blockad, det vill säga blodtryckssänkande medel. Och det är någonting som man använder generellt i nästan alla njursjukdomar. Och det är ju egentligen rent logiskt om man har så att säga ett membran som är skadat. Att om man tar bort trycket över det membranet så resulterar det ju så att säga mindre läckage. Så det är någonting då som man gör för att försöka så att säga dra ut på tiden lite grann förhoppningsvis. Men det är ju så att säga mer symptomatiskt än så att säga läkande eller går ju inte till roten av problemet. Nej, just det. Och kan du berätta lite om de kliniska datorna ni har visat för Nefecon och hur påverkar det här patienterna? Vad blir fördelarna? Så det man då tittar på de här patienterna, och det är så läkarna följer dem också, tittar på proteinuri, det vill säga protein i urinen, hur mycket läcker det? Hur mycket läcker njuren? Och även då så att säga den underliggande njurfunktionen, och den brukar man använda som heter EGFR, Estimated Glomerular Filtration Rate, då för att man tittar på det, för att se hur egentligen njuren filtrerar blodet.
Och det vi då har visat på, det var ju också vår primära effektmått, att vi skulle reducera proteinuri. Så vi såg en signifikant reduktion av proteinuri i den här studien. Och vi såg också väldigt, väldigt viktigt att även under den här behandlingen, de här 9 månaderna, så hade så att säga behandlingsgruppen hade ingen så att säga försämring av sin njurfunktion, medan placebogruppen såg en så att säga kontinuerlig försämring av sin njurfunktion. Just det. Och säkerhetsprofilen i de här studierna, hur har den sett ut? Vi använder oss av så att säga en ganska så välkänd substans som har funnits och använts så att säga många, många år, som då är budesonid. Det är samma egentligen substans som man använder i astmaläkemedel för att behandla till exempel astmatiker. Det är en lokal behandling som just så att säga är speciellt bra för att titta på saker som mucosa, så att säga slemhinnor. Så den här har funnits ganska så länge, så att den är en väldigt välkänd substans egentligen vad gäller dess säkerhetsprofil. Så att det vi såg i vår så att säga fas 2b-studie och fas 3-studie är ju då så att säga vad man egentligen skulle förvänta sig av den här substansen. Och det är då egentligen ganska så att säga, det är milda, framförallt kosmetiska milda konsekvenser utav att man får en så att säga låg dos utav en steroid så att säga. Det är det man ser, så det är mycket kosmetiskt, det är lite kanske akne, stria, lite sådana saker. Det är väl det som är mest så att säga prevalent egentligen, sådana som man skulle förknippa med så att säga budesonid. Okay. Men i lite lägre grad då kanske om man hade gett dem helt systemiskt? Precis, för den här just budesonid, eftersom den är en lokalt agerande substans, även om den tillhör familjen med kortikosteroider, så är den alltså, ligger den långt, långt åt ena sidan. Det vill säga den används aldrig för systemisk behandling. För att det är bara 10% av själva substansen som når ut i cirkulationen. Medan de så att säga systemiska steroiderna, det är det ju 70-80% som når ut i systemiska cirkulationen. Och de använder man om man vill behandla hela kroppen. Just det. Och med de här resultaten ni har presenterat, vad har ni fått för respons från key opinion leaders och sådär i nefrologiområdet? Så det finns ju verkligen ingenting för de här patienterna idag. Så nefrologer och KOL är ju, de sitter ju och väntar på att liksom någonting ska kunna bli godkänt så att de kan få någonting att försöka använda till sina patienter. Så vi har ju fått väldigt positiv så att säga, feedback från nefrologer och från KOLs. Och det finns ju verkligen ett stort liksom unmet medical need här. Det är verkligen så att både från patienter och från läkares sida så ser man ju fram emot att liksom kunna få någonting som verkligen är utvecklat specifikt för den här sjukdomen. Och det är ju en stor skillnad med nefrokon gentemot allting annat som pågår också i den här, så att säga, i den här terapeutiska området. Vilket är då att vi är ju specifikt designade för att liksom komma in just den här sjukdomen börjar. Det är ju en lokal behandling. Och det här är inte en systemisk behandling så att säga som kan användas i många olika situationer, utan det här är ju specifik för den här sjukdomen. Just det. Och det är ju väldigt spännande tider nu. 15 september har ni PDUFA-datum för Nefecon, vilket innebär att det är egentligen det sista datumet som FDA har på sig att ge ett besked om marknadsgodkännande. Vad tycker du själv är det som talar för att ni får ett marknadsgodkännande? Så det som talar för det i min mening är att först så är det här, det finns ju ett stort medicinskt behov. Det finns ingenting som är godkänt och det tror jag liksom är accepterat generellt att det behövs verkligen någonting för den här patientpopulationen. Och det andra är då så att säga, vi har gjort 2 väldigt stora studier i den här så att säga nischsjukdomen egentligen. De har varit väldigt konsistenta vad gäller så att säga data och information. Så vi har ju samlat på oss väldigt mycket data egentligen för en liten indikation. Och dessutom så det vi har sett är ju liksom då den här 2 viktiga komponenterna, inte bara reduktion av proteinuri, utan även då att den verkligen så att säga kan hjälpa till och liksom stabilisera eller så att säga förhindra ytterligare försämring utav så att säga då den underliggande njursjukdomen. Och det är ju egentligen det vi är ute efter. Det är ju det som räknas. Så att det är väl det egentligen då så att säga som i min mening, jag tycker vi har ett robust datapaket som liksom vi har verkligen tagit fram i den här patientpopulationen över lång tid. Just det. Spännande. Och givet att det blir godkänt nu då, hur kommer ni kommersialisera det här? Kommer ni sälja själva eller ta partners? Hur gör ni? Ja, från början så har vi verkligen fokuserat på att vi vill gärna så att säga sälja själva i USA. Men ha partners utanför USA.
Vi får ju vara lite realistiska med vår storlek och så att säga, våra resurser och behandla dem väl. Så vi har fokuserat då, så att säga, på den amerikanska marknaden där vi då har byggt upp en fullständig så att säga, då, kommersiellt bolag i USA. Och nyligen så har vi då så att säga, ingått ett partnerskap med STADA för Europa och vi har även Everest Medicine som en partner i Kina. Där den här, så att säga, den här sjukdomen är inte en nischsjukdom, där det är en väldigt vanlig sjukdom i Kina. Just det. Och du nämnde STADA där. Mm. Vad var anledningen till att det blev STADA som blev partner i Europa? Kan du berätta lite om hur processen såg ut där? Absolut. Så att när vi väl så att säga, hade fått datan ut, alltså läst ut datan, så var det väl då, så att säga, en bra tid tyckte vi att liksom, så här, börja inleda lite diskussioner med olika partner. Så vi hade en, alltså, så här, en konkurrensutsatt egentligen då, process. Mm. Där vi pratade med ganska så många olika bolag och det fanns väldigt mycket intresse i Europa för att försöka ta den här produkten till marknaden. Så vi drev den processen ganska så effektivt och i slutändan så är man ju tvungen att välja någon då, så att säga, att gå vidare med. Och STADA tyckte vi dels är ett väldigt stort bolag. De har väldigt gott om resurser. De har väldigt stor, så att säga, presence egentligen i många marknader i Europa. Mm. Så att, och de är också väldigt starka i tyska marknaden till exempel, som är en väldigt viktig marknad just i Europa när det kommer till att kommersialisera läkemedel. Mm. Och det här var ju också någonting som är strategiskt betydelsefullt för STADA. STADA håller på att bygga upp sin, så att säga, sin kompetens och sina olika produkter just inom specialty-området. Så det här är också någonting som vi tyckte var en utmärkt, som att det var ett bra fit helt enkelt. Att vi vill ha någon som verkligen satsar på det här och som tycker liksom att det här är viktigt. Och det är inte liksom produkt 45 utan liksom en massa annat som de har och säljer. Så att det var väl det egentligen som balanserat naturligtvis med så att säga, finansiella och andra så att säga, termer som kommer med ett partnerskap. Just det, ja. Och om vi kollar på amerikanska marknaden, den ni ska sälja själva. Hur snabbt kan man förvänta sig, givet att ni får godkänt nu, att försäljningen börjar? Pratar vi om några veckor eller tar en månad att liksom få till det där infrastrukturen? Ja, nej, infrastrukturen har vi ju så att säga egentligen på plats. Ja. Så att sen så kan det väl alltid kanske vara några hiccups hit och dit, man vet väl aldrig i slutändan. Men så att säga, våra planer är ju då att vi ska kunna så att säga kommersialisera så fort som möjligt egentligen. Nu blir det kanske inte dagen efter direkt, men så att säga relativt snart efter vi har fått så att säga ett potentiellt godkännande så är vi i stånd till att börja sälja. Det gäller, så ligger det i alla fall våra planer idag. Just det, så man kan tänka sig att givet att ni får godkänt, då kommer vi se försäljning i fjärde kvartalet då? Det kommer, precis, det är det som är vårt mål, att vi kommer att se försäljning i Q4. Däremot så kommer den ju inte, vi förväntar ju inte att den kommer att vara enorm direkt. Nej. I Q4. Men däremot så räknar vi med att det kommer att finnas försäljning i Q4. Ja, spännande. Och lite bara den här kommersiella styrkan ni ska ha i USA. Du pratar ofta om 40 säljare ungefär, att det krävs för att bearbeta en stor del av marknaden. Men vilka ytterligare resurser är det man har egentligen när man kommersialiserar förutom säljarna? Man har ju också, det kompletteras ju också med någonting på den medicinska sidan. Så att säga då med vad man kallar för MSLs eller Medical Field Directors som vi egentligen kallar dem då. Ja. Så det är också så att säga egentligen support för att som då kan gå och förklara mer på ett medicinskt sätt hur själva sjukdomen utvecklar sig, hur den fungerar. Så att säga mode of action för själva substansen etc. Så vi har ju också liksom den gruppen utav så att säga utav läkare kan man nästan säga då, så att säga, som verkligen går att prata med mycket läkare för att förklara själva sjukdomen och hur det här fungerar och även så att säga kunna förklara den kliniska datan. Så det har vi hållit på med ett bra tag just så att säga då, för att egentligen utbilda marknaden och för att nå många av de här nefrologerna som kanske inte nödvändigtvis tänker på det här med att det finns en sån här connection på något vis mellan så att säga the gut renal axis som vi brukar referera till. Att det finns den här så att säga, ja, relationen mellan så att säga tarmen och njuren. Mm. Och att det egentligen genom att så att säga då faktiskt medicinera i tarmen som man lyckas då så att säga reducera den här så att säga antikroppsattackerna som då egentligen håller på njuren. Och att det är det som gör att njuren så att säga kan må betydligt bättre. Och även då så att säga det här kan vi då och det är också ett sätt att vara disease modifying, att verkligen göra en skillnad i själva sjukdomen. Just det, ja. Om vi kollar på konkurrensbilden lite, du nämnde det lite snabbt där, men hur ser den ut för Nefecon? Så det finns ett antal olika bolag som också ligger så att säga, som håller på med studier för tillfället i fas 3.
Så vi läste ut vår fas 3 i november förra året. Och det var ett bolag som har läst ut också i år, i augusti. Ja. Som kom ut med sin interimsutläsning. Och sen finns det två eller tre tre andra så att säga fas 3-studier som ändå så att säga pågår. Två av dem har precis börjat mer eller mindre, så att de ligger lite längre bort. Och en har pågått väldigt länge, men jag har inte riktigt någon aning om var den studien så att säga egentligen befinner sig. Men den är inte färdigrekryterad nu i alla fall, så vitt vi vet rent publikt. Och så där finns ju naturligtvis andra, så att säga, andra approaches så att säga, som är under utveckling. Men ingen av de här så att säga har egentligen gjort någon fas 2-studie. Så vi har väldigt lite data egentligen, så att vi får nästan vänta tills fas 3-data så att säga blir tillgänglig. Och då är det ju naturligtvis både proteinuri och EGFR som är viktigt. Och den datan har vi inte fått från någon annan egentligen i den här situationen nu. Så att vi vet inte riktigt vad det har för effekt i den här sjukdomen. Så att, men det får vi väl vänta och se. Ja, precis. Och Nefecon, det är ju en omformulering av budesonid. Och det finns ju idag andra generiska preparat som är budesonid som också releasas i tunntarmen. Då. Och hur ser du egentligen på möjligheten att man skulle kunna använda de här off-label om man ser att Nefecon funkar och tror att man ska få en liknande effekt? Hur ser du på den liksom konkurrenspotentialen eller vad man ska kalla det? Alltså de här är ju så att säga formulerade för helt andra sjukdomar. Så att de så att säga de har inte samma målbild egentligen för så att säga det här för den här så att säga läkemedlet. Så de är egentligen godkända för inte bara för andra sjukdomar utan även för andra doseringar och för olika tidsperioder. Och det här är ofta så att säga ges det här budesonidet ut konstant över en betydligt längre tid. Och det här innebär för att det är så den sjukdomen behöver så att säga medicineras. Och då får du ju en väldigt låg koncentration i det här så att säga, området där du faktiskt behöver en väldigt stark koncentration för att få egentligen någon så att säga, klinisk effekt. Så på det sättet så tror jag liksom att då ska man hålla på och börja experimentera och ge väldigt mycket högre doser. Mycket, mycket högre doser än, så att säga, än vad egentligen man behöver göra med Nefecon. Och då drar man ju på sig naturligtvis potentialen av en massa olika biverkningar som man inte riktigt vet vad de kanske kommer att vara då. Så att det där är väl väldigt tveksamt tycker jag att läkare skulle vilja göra det när man faktiskt har någonting som har gått igenom kliniska studier som har visat på effekt och man vet vad den säkerhetsprofilen är och den är då så att säga godkänd och reimbursed, så att jag förstår inte riktigt så att säga egentligen vad det som skulle driva det där eftersom man inte vet vad det finns för effektivitet eller säkerhet och dessutom så kan man ju inte få dem reimbursed för att de är inte godkända för den här sjukdomen. Så då ska folk gå ut och bara spendera en massa pengar privat. Jag tror inte riktigt att det kommer att vara, jag förstår inte vad motivationen skulle vara att göra det. Det är intressant att höra din take på just den här frågan. Ja. Om man kollar lite i framtiden, ni har en historik av att inlicensera projekt och köpa och sådär till er portfölj. Kan man förvänta sig att det här kommer fortsätta i framtiden eller hur ska man tänka här och vilka områden kollar ni på? Alltså vi har ju alltid velat vara lite opportunistiska och se om vi så att säga kan bredda vår plattform. Och det är egentligen bara så att säga för att egentligen ha en liksom lite större diversifiering. Dels så får man ju då man kallar för more shots on goal. Vi får lite mer möjligheter att faktiskt få saker till patienter, få mediciner till patienter. Och sen så kan balanserar vi ju risken också lite grann. För life sciences är det ju trevligt. Vi vet ju det att det är inte 100% garanti på att allting som utvecklas nödvändigtvis når patienterna. Så att det här är så att säga vår egen så att säga, liten diversifieringsapproach då. Och dessutom så har vi byggt upp en otrolig mycket kunskap inom så att säga vår regulatorisk och sen klinisk utveckling. Och det kan vi naturligtvis använda i mer än ett område. Och vi kan ju vara väldigt effektiva i hur vi faktiskt så att säga driver de här kliniska programmen. Så från det perspektivet så är det alltid någonting som vi är ute och tittar efter. Och det vi letar efter är egentligen någonting då som passar in vad det gäller riskprofilen. Vi tittar både på omformuleringar eller på liksom nya så att säga, kemiska enheter. Men vad vi vill försöka hitta är faktiskt någonting som har kommit relativt långt i utvecklingen. Det vill säga vi kan ha en åsikt
om så att säga proof of concept i alla fall i så att säga i patienter vad gäller de här sjukdomarna. Mm. Och vi tittar egentligen bara på särläkemedel eller på nefrolog, alltså nefrologi relaterade då. Ja. Compounds eller kandidater. Mm. Ja. Och för vi vill ju försöka hålla oss ändå igen, vi vill liksom, det är där vi har vår kompetens, det är där vi har mycket av våra resurser. Mm. Så vi vill inte egentligen så att säga hålla på och vara överallt. Och dessutom så försöker vi hålla oss också ganska mycket just till njure och lever, endokrinologi. Så att säga, vi har inte tänkt att gå in egentligen på CNS eller på, och även inte på onkologi. Så även om vi gör det här programmet i fas 2 på onkologi så är det ju mest för att, så att säga, egentligen se funktionen av det här läkemedlet. Men skulle det ha det så att säga, skulle vi kunna visa i klinik vad vi har visat att Zetanaxib gör i preklinik, då har ju det ett fantastiskt stort värde. Mm. Men då har det ett fantastiskt stort värde just i väldigt stora indikationer i onkologi, alla så liksom, många olika solida tumörer till exempel. Och där är nog någonting där liksom Big Pharma har, liksom är bättre att försöka ta det vidare. Just. Så där blir det ju så fall att vi potentiellt gör en utlicensiering då. Utav kanske några av de andra familjerna som kommer utav vår plattform då så att säga till Big Pharma, för där behöver man ju helt andra resurser för att kunna lyckas i, det är en väldigt konkurrensutsatt så att säga område och kräver väldigt stora studier. Så där är väl egentligen, det här gör vi ju mer så att säga för att få egentligen så att säga få kunna göra den här translation mellan preklinik och klinik. Men vi har inte tänkt att liksom bredda bolaget bortom så att säga det fokus vi har. Nej. Vilket egentligen är ju så här läkemedel och nefrologi. Ja, och jag tänker också att det är där ni har era kommersiella styrka också. Att ni kan lägga in fler produkter på de säljarna. Precis. Som finns. Precis. Så det förstår man ju. Vad ser du att Calitas är för bolag inom 5 år som en avslutande fråga? Nu avgörs väl kanske ganska mycket här, men... Nej, om allt går vägen, vilket jag naturligtvis hoppas på... så skulle vi egentligen kunna se oss själv lite mer kanske åt Sobi-hållet. Alltså det här blir lite mer så att vi vill ha en viss så att säga diversifiering. Men man får också göra saker och ting. Det tar lite tid, vi får vara lite försiktiga. Vi vill inte skuldsätta oss eller göra någonting så att säga där vi sätter så att säga bolaget under någon risk. Utan då tar vi heller lite längre tid på oss. Och kanske även strukturera våra transaktioner på lite annat sätt. Så att vi där också limiterar riskerna. På ett annat sätt. Men jag tror det skulle väl vara en bra målbild i alla fall. Att försöka säga att vi är lite större och har lite olika så att säga, produkter just inom särläkemedelsbranschen. Ja, men det låter spännande. Det var mäkta trevligt att ha det här. Ja. Tack så mycket. Bra, tack så mycket.